Dag 125. Petrus. Sen visade sig Jesus igen för lärjungarna vid Tiberias sjön. Det gick till så. Simon Petrus och Thomas, som kallades Tvillingen, Natanael från Kana i Galileen, Sebedaios söner och 2 andra lärjungar var tillsammans. Simon Petrus sa till de andra: "Jag ger mig ut och fiskar." De sa: "Vi följer med dig." De gick ut och steg i båten, men den natten fick de ingenting. När morgonen kom stod Jesus på stranden, men lärjungarna förstod inte att det var han. Johannes kapitel 21, vers 1-4. Petrus har mött den uppståndne Jesus minst 2 gånger innan den här berättelsen. Ändå bestämmer sig han för att gå tillbaka till sitt gamla liv och börja fiska igen. Man kan verkligen undra hur han tänkte. Här har han följt Jesus i nästan 3 år. Och Jesus har dött och uppstått precis som han har förutsagt. Ändå verkar Petrus tänka att det bästa han kan göra är att gå tillbaka till sitt gamla liv igen. Han har sett Jesus göra under, gå på vatten, uppväcka döda och förvandla vatten till vin. Slutligen har han också sett Jesus dö på det mest förnedrande sätt för att uppstå på 3:e dagen, på tvärs mot vad alla trodde. Efter uppståndelsen har han först sett den tomma graven och sen mött den uppståndne Jesus. Vid 2 tillfällen. Bägge tillfällena måste man beteckna som extraordinära. Första gången har de stängt och låst omkring sig av rädsla att förföljelserna ska drabba dem också. Plötsligt uppenbaras Jesus mitt framför deras ögon och han säger: "Frid åt er alla." Sen andas han på dem och säger: "Ta emot den heliga ande." Andra gången, det är 1 vecka senare. Lärjungarna har försökt övertyga Thomas om att de sett den uppståndne, men Thomas är svår att övertyga. Då står Jesus återigen mitt framför dem utan att någon sett honom komma. Han ber Thomas sträcka fram handen och säger åt honom att sticka fingrarna i hans händer och handen in i hans sida. När Thomas har gjort detta faller han på knä och utbrister: "Min Herre och min Gud." Vad annat kan man säga efter en sån upplevelse? Det är alltså efter allt detta som Petrus bestämmer sig för att återgå till sin gamla sysselsättning och börja fiska. Det är som om Petrus både fattar och inte fattar någonting. Han är helt övertygad om att Jesus har uppstått, men verkar tro att det mest handlade om Jesus själv och att det inte hade så mycket med honom själv att göra. Alla lärjungar verkar glada över att möta den uppståndne Jesus, men ingen av dem verkar förstå vidden av det som har hänt. De verkar snarast tro att det som har hänt med Jesus var detsamma som hänt med Lazarus eller änkans son i Nain eller synagogsföreståndaren Jairos dotter. En död hade fått tillbaka livet. Men vad det har med dem själva eller andra människor att göra, det fattade de inte riktigt ännu. Gud välsigna dig idag.